Hej och välkommen till Lunchbanken. Lunchbanken är Sparbanken Syds sätt att prata ekonomi på ett enkelt och ett avslappnat sätt. Idag ska vi prata lantbruksmarknaden. Själv heter jag Per Broman och jag jobbar som kontorschef och företagsrådgivare primärt uppe i nordvästra Skåne. Och här vid min sida har jag min kollega Tor. Välkommen. Ja, tackar. Tor Nylinder heter jag som sagt och jobbar som skogs- och lantbruksansvarig här på banken sedan årsskiftet. Förutom det så är jag även kundansvarig och har min egen kundstock av skogs- och lantbruksföretagare. Jag tänkte Tor, det var intressant att höra av dig vad som är på gång i Sparbanken Syd och även i stort, alltså inom vårt verksamhetsområde som då är Skåne vad gäller lantbruk och lantbruksmarknaden. Ja. Kan vi berätta lite om det? Absolut. Kul. Nej, men vi har på Sparbanken Syd så har vi hållit på, det här är ett område vi satsar på. Bland annat har vi lite nyrekryteringar och även tillsatt den rollen jag har. Men även har vi, det är en satsning här som känns som att den är långsiktig. Vilket vi kan bland annat märka på att förutom att vi rådgivare har ett intresse för skog- och lantbruk så finns det även intresse bland företagschefen, kreditchefen och vdn framförallt. Förutom det så har vi även en lantbrukare i styrelsen och även skogs- och lantbruksföretag bland huvudmännen. Ett genuint intresse kan man säga. Ja men precis, och det är ju ett intresse som skapar en förståelse för branschen och även i med- och motgångar och skapar det på det sättet en långsiktig satsning. Spännande. Jag tänkte du kan väl berätta hur ett kundmöte brukar se ut inom ditt område då? Ja men precis, och det kan ju naturligtvis skilja beroende på vad det handlar om. Men generellt sett så är vi är ju ute hos kunderna, vi är ute hos lantbrukarna. Och vid vanliga mötesrum brukar det vara i köksbordet. För lantbrukarnas, deras kontor, deras företag är väldigt sammanvävt med det privata. Så det är väldigt familjära företag vi pratar om. Så det vanligaste området där jag har träffat mina kunder är på deras köksbord. Och där diskuterar lantbruket, men man får även samtidigt med detta får man möjlighet att gå runt i lantbruket. Titta på maskinerna, maskinparken, husen, byggnaderna, åkrar och någonting. Och det skapar ju en väldigt fin möjlighet både för mig som bankman att förstå sig för företaget, men även för lantbrukaren att visa upp företaget för mig på bästa möjliga sätt. Och med all rätta så finns det ju ofta hos företagarna en väldigt stor stolthet att visa upp det man har gjort. Absolut. Och vi är ju hemma i deras miljö istället för att de ska komma hem till våra miljö. Ja. Sen får vi inte glömma att det fyller en stor funktion vad gäller vårt beslutsfattande också. Att när vi är ute och går runt och träffar vår kund, lantbrukarna i detta fallet, och vi ser att det är ordning och reda på gården och det är snyggt och fint och du är ute och åker traktor och vad det nu kan vara, så får vi en bild som är viktig beståndsdel i vår. Sen när vi kommer till beslutsfattande och liknande. Ja men precis, för sen handlar det om att jag ska ju titta på det här caset, på den här lantbruksföretaget, den här propån. Och sen ska jag ju förklara det för mina kollegor och delegationerna för att kunna besluta om det här ärendet. Därför ger det mig väldigt mycket mer förståelse genom att varit ute hos lantbrukaren innan. Jag tänker, hur kan vi vara behjälpliga gentemot din kundgrupp? Har du några exempel på det? Ja men det framförallt gäller att ligga nära kunden. Ha en tät dialog och ha på det sättet både för mig som bankman men även för lantbrukaren att kunna förklara liksom, har vi tät dialog så förstår man också varandras situationer och vad man behöver någonstans och även möjlighet att förutom visst vi säljer våra finansiella lösningar men vi är ju också rådgivare också. Och jag känner att detta är någonting som är lika viktigt i med som motgångar att ligga tätt till kunden. Absolut. Och kanske extra viktigt just ett år som detta. För ser vi i år så har 2023 så i år har vi väldigt höga kostnader i lantbruket. Och detta skapar ju stora risker och det finns ju också osäkerheter eftersom de här kostnaderna priserna fluktuerar väldigt kraftigt. Så det finns stora risker och osäkerheter. Därför är det också extra viktigt att vi ligger med som bankman och kan ha den här dialogen. För det är också vad man ska tänka på i den här likviditeten så man kan betala sina fakturor genom hela året.
resultatet ser väldigt, i slutändan ser positivt ut, men man ska kunna betala sina fakturor och ha likviditeten genom hela året. Och vad jag hör du säger också där att där är vi tillbaka till det att ligga nära kunden och kanske inte minst det här att ha så täta relationer och komma lite i tid så att man kan fånga upp de här signalerna och hjälpa kunden på allra bästa sätt och undvika en tidspress för då hittar man oftast bäst lösningar till kunden. Ja, nej, absolut. Och det är ju det är inte konstigare än så att man ska ju har man en god koll på sitt företag och på sina och kanske kontokrediter och det kan ju vara så att man behöver utöka dem av förklarliga skäl. Men då är det jättebra som sagt som du är inne på att man har tittat på det här, man har koll på sin likviditet och har en budget för att kunna se det här i god tid. För det är mycket enklare att komma i god tid än att komma den dagen likviditeten, när kontokrediten är slut. Om du skulle beskriva våra, låt oss säga 2 starkaste sidor, det du tycker liksom sticker ut med Sparbanken Syd i vår relation till lantbrukaren, vad skulle det vara? Vad är det som du tänker på då? Det jag tänker på är framförallt den personliga relationen. Vi har det som mål och vi vill ju ligga väldigt nära kunden och ha en personlig kontakt. Att varje lantbrukaren ska veta vem som man kan ringa till och att lantbrukaren ska veta att den här lantbrukaren har vi har varit och besökt gården och kan med det ha en tät dialog. Det andra är att vi är en lokal aktör. Vi kan Skåne, men vi rör oss inte. Vi kan Skåne, vi har förståelse för det. Vi har inga ambitioner att ligga utanför. Nej. Och sen tillbaka tänker jag också till det här genuina intresset att det finns också ett intresse för oss att anpassa oss i och med att vi kan bestämma över oss själva och i de produkter och tjänster som vi levererar så finns det ju ett intresse för oss också att fånga upp vad som händer i marknaden och kunna anpassa oss på allra bästa sätt och göra det på ett smidigt sätt. Ja. Du har varit inne på det, men det här, varför ute hos kunden då? Varför inte inne på banken då? Nej, dels för att jag själv tycker att det är roligast att vara ute hos kunden och inte inne på kontoret. Och det vet jag mina kollegor också tycker. Vi är ju ärligt intresserade och nyfikna. Men det ger ju att vara ute hos kunden, det ger mig bästa möjligheter att förstå lantbrukaren. Men det ger även lantbrukaren bästa möjligheter att förklara sitt företag för mig. Så att jag kan förstå och göra de bästa besluten. Om du ska beskriva lite generellt lantbruket idag, hur ser det ut och vilka risker finns och vilka möjligheter och så här, en dagsbild? Ja, men precis. Om vi blickar tillbaka till förra året först och kommer från ett år där vi haft ett generellt sett väldigt bra lönsamhet. 2022 så kunde vi köpa in billigt men sälja dyrt, vilket är den perfekta lösningen, det vill ju alla. 2023 ser situationen lite annorlunda ut. 2023 så kommer vi köpa in dyrt och förhoppningsvis sälja dyrt. Det vet vi inte riktigt än. Och det skapar ju väldigt stora risker. Så därför är det extra viktigt i år att ha koll på sin likviditet och sin budget. Och uppmanar så att säga ta kontakt med oss i tidigt skede. Precis. Ja. För det kanske, har man en kontokredit som är anpassat för åren innan så kanske just i år, även fast resultatet ser väldigt bra ut i slutändan, så kanske man ska se över kontokrediten just i år och höja den. Det här med företagandet och bollplank och att man känner sig ensam i sin roll. Det här, du har berättat att du ofta träffar dem individuellt. Är du ute i andra typer av nätverk och intresseorganisationer, vad det nu kan vara inom lantbrukssegmentet? Kan du berätta lite om det? Ja, men precis, och det är väldigt roligt och det ingår lite grann i min roll som skogs- och lantbruksansvarig. Nu senast under våren så har jag varit på några stycken lokala årsmöten med LRF. Jättetrevligt och väldigt roligt och trevligt och lärorikt för mig själv också. Men även finns ju bland lantbrukarna har ju tendens att hitta sina egna nätverk. Så jag har varit på några mindre privata eller lokala nätverk också presenterat. Är det jag hör att det finns lite tid i almanackan att för våra tittare som är intresserade att höra av sig till dig direkt om det finns några idéer på några träffar framöver? Ja, men absolut, sånt tycker jag är jättekul. Så det är jätteroligt om ni hör av er, stort som smått. Och har ni några idéer är det bara kontakta mig. Ja.
En fråga jag tänkte här, om du skulle berätta de 2 viktigaste bitarna för våra tittare. Varför, om man inte redan är det, varför ska man bli kund i Sparbanken Syd? Ja, nej men det är det personliga. Du får en personlig kontakt hos oss som är genuint intresserad. Och sen är det en personlig kontakt som är lokalt förankrad och vi har en bank som är lokalt förankrad. Vad spännande. Jag hoppas och tror vi får anledning till att återkomma i de här ämnena, och det finns ju många olika områden inom lantbruket som vi hoppas vi kan komma tillbaka till. Ja. Så att med detta så skulle jag vilja tacka dig Tor och våra tittare, och vi återkommer här i en framtid med nya avsnitt och berätta lite mer. Jag hoppas jag. Tack. Tack.